Jag ska prata om Brendan Behan, men jag ska börja med påskupproret på Irland som det i år är 100 år sedan det skedde. Mellan den 24 och den 29 april 1916 så initierade en grupp irländska republikaner genom att försöka ta ett antal officiella byggnader i Dublin i besittning. Ett försök att störta det brittiska styret på Irland genom att ta huvudstaden. Ta kontroll över huvudstaden. Det tog britterna ungefär 5 dagar att krossa det här upprorsförsöket. Och konsekvenserna de lät inte vänta på sig, då ganska direkt efter så avrättades ett 30-tal av upprorsmakarna. De relativt hårda påföljderna andades nytt liv i vad som redan var ett riktigt engagerat antipati mot Storbritannien bland irländska republikaner här runt 1920-talet. Och 7 år efter påskupproret så föddes Brendan Behan rakt in i en brinnande motståndsrörelse. I Behans familj så hade alla på ett eller annat sätt del i antingen upproret eller motståndsrörelsen. Brendan Behans pappa, Stephen Behan, var en aktiv IRA-medlem, alltså medlem av den irländska republikanska armén. Och under uppväxttiden så gömdes flera IRA-aktivister ofta i hemmets skrubb. Så det var inte tal om att Brendan Behan och hans syskon självklart skulle på något sätt vara aktiva irländska republikaner och föra den irländska frågan vidare på ett eller annat sätt, oavsett vilka konsekvenser det hade. Men familjen Behan var inte bara republikanska aktivister. De var också något så ovanligt i Dublins slumkvarter som en läsande intellektuell arbetarfamilj. I Brendans biografier så berättas om hur familjen tillbringade kvällarna med att läsa och såväl poesi som drama och dikter för varandra. Och detta var kanske inte så konstigt hos medelklassen eller hos de övre klasserna vid den här tiden då tv och radio inte hade fått ett genomslag. Men i slummen i Dublin bland irländska katoliker så var det anmärkningsvärt. Vid 11 års ålder så hade Brendan skrivit uppsatser och recenserat allt ifrån Charles Dickens till Henry Fielding och W.B. Yeats. Och vid 11 års ålder så kunde han tala latin också. Men det var också så att vid 11 års ålder så var Brendan Behan också alkoholist, IRA-terrorist och ökänd slagskämpe i sina hemmakvarter. Och under hela sin relativt korta levnad så kom Brendan Behan att präglas av de här komplexa dragen hos sig själv. Han var klok, bildad, intellektuell, eftertänksam och omtänksam. Men samtidigt burdus, impulsiv, aggressiv, skränig, egocentrerad och nästan mot slutet alltid berusad. Under tonåren så gjorde Brendan Behan flera försök att närma sig den innersta cirkeln av IRAs ledning. Men det var just de här senare dragen, det vill säga den skräniga, nyckfulla och väldigt, väldigt, väldigt pratglada aktivisten. Det är ju inte precis en sån som passar i en underrättelserörelse. Men trots detta och fast besluten om att imponera på IRAs ledning så begav sig Brendan Behan vid 16 års ålder på eget bevåg till Liverpool med avsikt att spränga hamnbassängerna där. Och innan han hann göra någonting så blev han tagen av brittisk polis och åtalades för innehav av sprängmedel och dömdes sen till 3 års ungdomsfängelse, det som kallades för Borstal på den tiden. Minnena från sina 3 år i fångenskap skrev han om i boken Borstal Boy. Borstal Boy är en delvis självbiografisk redogörelse av Behans erfarenheter som ung irländare i brittiskt fångenskap. Först så vistades han i ett vanligt fängelse bland vuxna intagna. Och sen så vistades han då under 3 år i ett så kallat Borstal i Sussex. Biografin Borstal Boy vittnar om Behans utsatthet som irländsk fånge bland britter, fängslad av fienden, tillsammans med fienden och därtill för illdåd som både då och nu skulle klassas som terrorbrott riktat mot just dem som han sitter fängslad tillsammans med.
Man kan förstå att Brendan inte var särskilt populär i fängelset. Men som den karismatiska personlighet han var och med den otroligt stora personlighet han hade, så lyckades han ändå göra sig väldigt populär på fängelset och skaffade ganska många vänner. Han var rolig och kvicktänkt, allmänbildad och underhållande, och enligt honom själv så lyckades han slå ner rätt personer vid rätt tillfällen för att skapa sig ett respektingivande rykte. I sin bok så beskriver han när han tänkte att han måste göra detta. Han inser att han måste bruka våld på något sätt i häktet innan han kommer till Borstal, så att ryktet skulle föregå honom och ingen skulle ge sig på honom. Och i Borstal Boy så skriver han, och eftersom vi pratar om Brendan Behan så måste detta läsas med irländsk accent. My main reason for going at him, I think, was that I was trying to build up, in a small way, of course, a reputation as a terror, so as blokes who would have heard about me before I got to Borstal would leave me alone. I attacked him through fear, which is the way of the world. Not fear of Hansen, vilket var pojkens namn, but as an insurance against the future. Borstal Boy är en bildningsroman, alltså en utvecklingsroman, så tillvida att den följer en mognadsprocess. Tiden mellan 16 och 19 års ålder var för Brendan Behan övergången från pojke till man. Boken berättar om hans steg från den politiska fanatism som utgjordes väldigt mycket av hans identitet som pojke, och vittnar om ett allt större intresse för och insikt i det mänskliga, så att det går ifrån det politiska. Allt eftersom Brendans erfarenheter i fängelset tätnar så får det politiska mindre plats i boken. Och istället så träder det fram en nyfikenhet på det mänskliga, ett medkännande och en generositet och en viss ödmjukhet. Därför att vi pratar ändå om Brendan Behan som var den stora underhållaren. Allt detta levereras med en dräpande humor, som är Brendan Behans signum. Att högtravande filosofera om det allmänmänskliga, det var inte hans stil, även om det är de frågorna han rör sig kring. Men att högtravande filosofera skulle exkludera honom från de grupper som han vill imponera på mest, det vill säga den egna gruppen av republikansk arbetarklass. Strax efter utgivningen 1958 av Borstal Boy så bannlystes den på Irland och i Australien. Och då hade ändå förlaget jobbat väldigt länge med att försöka städa upp i språket. Och städa upp i språket innebär att städa upp bland alla svordomar och den typen av språk som man talade i ett ungdomsfängelse på den här tiden, pojkar emellan. Man har också förstått senare att originalmanuset, som brändes kort efter publikation, också innehöll väldigt mycket mer homoerotiska inslag än vad den publicerade versionen innehöll. Någon officiell motivation till censuren gavs aldrig från irländskt håll, men i Australien så förklarade man att boken falls within the category of blasphemous, indecent and obscene literature. Borstal Boy tillhör en lång tradition av så kallad fängelselitteratur, det vill säga intagna som skriver biografiskt om sina upplevelser och erfarenheter i fängelse. I förhållande till sin folkmängd så har Irland under 1900-talet producerat mer fängelselitteratur skriven av företrädesvis politiska fångar än de flesta andra länder. Det som utmärker Borstal Boy från annan litteratur i denna genre är just det avsvalande intresset för det politiska, det vill säga övertygelsen som satte Brendan Behan i fängelset, och ett mer gryende och brinnande intresse för det allmänmänskliga som tar över. Och framförallt intressant är Brendans växande insikt om att de pojkar som han satt inne med, det vill säga de pojkar som han hatade så innerligt när han var IRA-aktivist, oavsett om de var irländare, britter, skottar eller welshare, hade en sak gemensamt, och det var att de tillhörde samma samhällsklass. Och Brendan förklarar detta i boken med att I had the same rearing as most of them. All our mothers had all done the pawn pledging on Monday, releasing on Saturday. We all knew the chip shop and the picture house and the fourpenny rush of a Saturday afternoon and the summer swimming in the canal and being chased along the railway by the cops.
The palm pledging som Brendan pratar om här, det är att man alltså pantade sina värdesaker på måndagen och sen när lönen kom på fredag kväll så gick man på söndagen och löste ut dem igen. Och så försökte man klara sig på det sättet och hanka sig fram. Och The Four Penny Rush of a Saturday Afternoon handlar om att biograferna var ju givetvis väldigt populära på den här tiden på 30- och 40-talet. Och 2 timmar innan föreställning så såldes de väldigt, väldigt billiga biljetterna. Det vill säga The Green Tickets kallades de. Och de var omåttligt populära bland de som inte kunde betala för vanliga biljetter för att gå på bio. Och då blev det enorm rusning för detta. Så allt detta kände sig de här pojkarna igen sig, oavsett om de var britter, irländare eller skottar. Vändpunkten i Boyster Boy är inte en punkt, utan det är en långsam process och en successiv insikt om vem eller vilka Brendan hyste ett sånt glödande förakt emot. Killar som nu är vänner och som precis som han växte upp under liknande förhållanden, vars liv rör sig kring liknande frågor och som på samma sätt som honom försöker hitta olika sätt för att stå ut med livet på ungdomsfängelset Borstal. Men insikterna från Borstal blev dock inte långvariga för Brian. Efter avtjänat straff så skickades han tillbaka till Irland och 6 månader senare så åtalas han för mordförsök på 2 poliser och döms till 14 års fängelse. Och erfarenheterna från denna längre fängelsevistelse och tuffare tur i fängelset, den fångas i biografin Confessions of an Irish Rebel, som tar vid där Borstal Boy slutar. Det är dock svårt att helt och fullt se Confessions of an Irish Rebel som ett verk utav Brendan Behan. Vid den tid han skrev boken så var han så svårt sjuk i diabetes och alkoholism att han inte kunde skriva på skrivmaskin, utan han spelade in sina berättelser på bandspelare. Och det är först efter hans död som de här inspelningarna, som är tusentals timmar av inspelningar, transkriberades och gjordes om till boken då, Confessions of an Irish Rebel. Och det finns förstås alltid skäl att ifrågasätta sanningshalten i biografier och självbiografier. Och fakta i förhållande till fiktion omfattar ju en hel vetenskaplig inriktning i den här genren. Men vad gäller Confessions of an Irish Rebel så är etiketten särskilt problematisk. Inte bara för orsaken som jag har nämnt redan, utan också för att Behan vid inspelningstiden redan levde och uppfyllde myten om sig själv. Och början till denna myt var ett framträdande 1956 vid ett mycket väl ansett brittiskt tv-program som hette och fortfarande heter Panorama. Behans pjäs, The Queer Fellow, hade precis blivit uppsatt i London och fått fina recensioner. Och den här irländska författaren då, med den brokiga bakgrunden, utgjorde ett intressant intervjuobjekt i ett program som följde kultur- och samhällsfrågor på nära håll. Men Brendan uppträdde så omåttligt berusad i direktsändning att den mycket kände BBC-journalisten Michael Muggeridge var tvungen att svara på sina egna frågor. Det vill säga Brendan sluddrade så förfärligt så att det gick inte att förstå vad han sa. Det hela blev oerhört pinsamt för BBC och, skulle man kunna tro, för Behan själv. Men tvärtom så blev Behan över en natt internationellt känd. Tidningar över hela den engelskspråkiga världen skrev om intervjun. TV-program från både USA och Kanada bjöd in honom. Och inte minst så blev en hel kulturelit nyfiken på pjäsen The Queer Fellow som denna excentriska karaktär hade skrivit. Och Brendan själv insåg plötsligt den publicitet han fick av sitt skandalösa uppträdande. En insikt som blev startskottet på en omåttlig självdestruktivitet. Media älskade den karismatiska och oförutsägbara författaren och Behan mjölkade publiciteten. Ju fler skandalösa uttalanden han gjorde, ju fler berusade uppträdanden han gjorde, så desto bättre gick det för hans böcker och för hans pjäser. Joan Littlewood, som var en känd teaterchef i Londons East End vid den här tiden, hon kommenterade Behans framgångar många år senare med att säga att hon aldrig riktigt kunde reda ut om det var pjäsen The Queer Fellow som satte Behan på kartan eller om det var alkoholen och konflikterna som han skapade genom sina uppträdanden som gjorde det.
The Queer Fellow utspelar sig på ett fängelse i Dublin timmarna före en dödsdömd fånge som hela tiden befinner sig utanför scen ska ledas till sin avrättning. Och de här väntanstider, de reflekteras i medfångarnas och fångvaktarnas reaktioner och relationer och samtal. Och pjäsen rör sig hela tiden sakta gradvis mot det oundvikliga slutet genom en eskalerande spänning då, som speglas i medfångarnas allt mer uppspelta och morbida samtal. Och Ben i The Queer Fellow målar upp en cynisk och avskyvärd dag-i-dag-värld där anständighet och människovärde ligger ganska långt borta. Bens andra pjäs, The Hostage, eller gisslan, rör sig också kring en avrättning. Och i denna pjäs så tas en brittisk soldat gisslan av IRA-aktivister och de kräver i utbyte mot hans frisläppande att britterna benådar en IRA-medlem som döms till döden för mordet på två polismän. Och alltså, grunden till detta är en sann historia, det vill säga att två polismän eller två IRA-aktivister dödade två polismän i Belfast i den här tiden och skulle dömas till döden, och det avstampet tar Brendan Behan när han skriver The Hostage. IRAs gömställe där de gömts den här soldaten, brittiska soldaten som är en bordell i Dublins slumkvarter, den upptäcks snart utav brittisk polis, och i den eldstrid som utbryter då polisen försöker frita den brittiska soldaten så dödas den brittiska soldaten. The Hostage sätts fortfarande upp med jämna mellanrum på teatrar på olika håll i världen och anses vara Brendan Behans kanske bästa pjäs. Den version som oftast uppförs är dock så att säga inte originalversionen. Anne Gayle, den iriska originalversionen av The Hostage, skrev Behan först på iriska på uppdrag av en organisation för främjandet av det iriska språket och den iriska kulturen. Och den uppfördes första gången 1957 på The Damer Theatre i Dublin, som var en teater som var speciellt vigd åt iriska uppsättningar. Anne Gayle blev rosad av publik och kritiker, och Joan Littlewood, som jag redan har nämnt, som var teaterchef i London, hon ville övertala, eller försökte övertala och behövde göra det ganska länge, Behan till att översätta Anne Gayle till engelska så att hon kunde sätta upp pjäsen i London. Och för övrigt så gjorde han det, och han gjorde det när han befann sig i Stockholms skärgård, för han hade en svensk vän, en läkare som hade stuga i Stockholms skärgård. Så under augusti 1958 så satt han i en stuga i Stockholms skärgård och gjorde den här översättningen. Men Littlewood var inte nöjd med den översättningen som Behan hade gjort. Och hon pressade honom till att acceptera tillägg och ändringar som hon och övriga teatersällskapet ansåg skulle fylla salongerna bättre. Och bland annat så la man till flera olika karaktärer. Man la till två homosexuella män, man la till ett antal prostituerade, man la till några kunder till de prostituerade, och så la man till några religiösa fanatiker. Och numera så kan man se flera olika versioner av The Hostage. En som ligger närmare den iriska versionen Anne Gayle, som är en seriös tragedi. Och en som ligger närmare Joan Littlewoods omarbetade uppsättning, som liknar mer en komitragisk fars. Men det kanske mest intressanta med The Hostage är Behans karaktärsmålning av IRA, de irländska gisslantagarna. Behans hantering av den irländska frågan, som en gång var ett solklart fall för honom mellan gott och ont, har nu blivit och nyanserats till att omfatta en oreda av förvirrade problem och variabler. Och IRA-terroristerna beskrivs som lömska fanatiker utan förmåga till eget kritiskt tänkande. Så ett genomgående tema i The Hostage rör sig kring våld och vapen som tilltag för den som inte förmår att slåss med sina ord. Och tittar man på Behans samlade verk från tidiga artiklar och dikter, väldigt tidiga artiklar när han var ung, så ser man en dramatisk vändning. Från att ha tillbringat nästan 10 år i fängelse för brott som motiverats av politiska övertygelser, så ser man att trenden går mot att kunna se skillnaden mellan människorna i ett land, och i det här fallet Storbritannien, och den politik som det landet för.
Bean slutade aldrig vara politiskt aktiv och konfliktsökande, men han lyckades lyfta blicken från den fanatism som närt honom och så väldigt många andra unga irländska framtidslösa och fattiga ungdomar till att se skillnad på enskilda individer och politiska processer. Konflikterna undvek han aldrig, men efter sin andra fängelsevistelse så begränsade han sig till att beväpna sig med språket och humorn snarare med vapen. Och han använde den publicitet och excentricitet som var hans karakteristik till att generera, till att framföra sina politiska ställningstaganden, inte minst kring den irländska frågan. Efter framgångarna från Borstal Boy och The Hostage så byggde Ben och hans fru Beatrice hus i Ballsbridge, som är en av de absolut finaste kvarteren i Dublin. Det är alltså värdar ifrån slummen i norra Dublin där han växte upp. Han bjuds in till tv-sända paneldebatter i Kanada och USA. Han får lov att diskutera politik och litteratur. Han bjuds in till universitet för att presentera sina litterära verk. Han bjuds till Paris, Ibiza och New York och tillbringar lång tid med att marknadsföra sig själv i USA. Oftast alltid lagom salongsberusad och oftast lagom kontroversiell. Så den unge rebellen, terroristen om man är noga, och kåkfararen har på något sätt blivit rumsren och eftertraktad i de övre samhällsskikten där han fortsätter att skapa konflikt och oro, men nu så gör han det till underhållning. Han utnyttjar och blir själv utnyttjad. Och priset är högt. För 1964 så dör Brendan Behan vid 41 års ålder av orsaker relaterade till alkohol och diabetes. Och Brendan Behan är den typ av författare och personlighet som delar åsikterna i två läger. Han hyllas som ett geni av de som beundrar hans brist på respekt för sociala och litterära konventioner. Och han anklagas för att vara en teatralisk och egocentrisk och självupptagen suput av de som inte tolereras vare sig hans litterära stil eller hans uttalanden och leverne. Anthony Burgess har sagt om Brendan Behan att han må ha varit en plåga. Men han levde stort och han förkunnade till de stora massorna att litteraturen tillhör människorna i livet och inte biblioteken. Om Behan har också sagt att han liksom Oscar Wilde var för upptagen med att leva för att ha tid till att skriva. Men Brendan Behan skrev gärna om sig själv. Och han skrev villigt fram böcker som var mer eller mindre liknade självbiografier. Och han var upphovsman till myten om sig själv. Men trots två självbiografier och en uppsjö tv-intervjuer, reportage, paneldebatter och artiklar så är Brendan Behan egentligen omöjlig att komma in på livet. Och förmodligen så ligger förklaringen till detta inbäddad i just Borstal Boy, den första självbiografin, där han någonstans i förbifarten som för att underminera tyngden och äktheten medger att "What I've told was 90% lies and that's being more than fair to myself for I am an able liar." Tack så mycket.